Hej på er och tack för inbjudan och förtroende och få stå här idag hos er i Karlstad. Jag heter som sagt Robert Leben, gift med Helena sedan år 2000, så det börjar bli några år. Och jag har tre fantastiska flickor som jag får vara pappa till. Jag bor och är verksam i Deje, där jag är med och arbetar i församlingsledningen. Men mitt levebröd får jag från mitt arbete med balkonger och inglasningar som resande på hela Mellansverige. Så att det här med kyrka och församlingsledning, det är min hobby. Det är en rolig hobby. Den kräver en del. Och jag är trött ibland, precis som säkert du också är. Men nu är vi här. Och nu är det söndag. Och nu är det gudstjänst. Jag tänker så här, att det som är viktigt för mig prioriterar jag. Och redan i min presentation så vill jag någonstans markera vad som är viktigt för mig. Och mitt budskap idag är egentligen att det som är viktigt för dig, det prioriterar du. Vad är viktigt för dig? Och vad prioriterar du? Vart är du på väg någonstans? Vart befinner du dig i livet just nu? Vart är du på väg? Och framförallt, vill du dit? Vill du dit? I den riktning som du går nu. Vad är Guds plan för mitt liv? Vad är Guds plan för ditt liv? En gigantisk fråga kan man tycka. Hur kommer du in i Guds plan? Superintressant fråga. Hur kommer jag och du in i Guds plan? Ja, men det första är ju som sagt det som vi kan läsa om i Johannes 3:16. Som jag tror kommer på skärmen här. Där Bibeln sammanfattas i en enda vers egentligen. Att så älskade Gud världen. Att han gav den sin enda son, Jesus Kristus. För att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad. Utan ha evigt liv. Vad är Guds plan? Ja, att du ska komma till tro på Jesus. Det är nummer ett. Det kommer alltid att vara nummer ett. Jesus säger själv till sina lärjungar, tro på mig. Hur kommer jag in i Guds plan? Ja, jag kan börja med att be Fader vår. Som är i himmelen. Helgat vare ditt namn. Tillkommer ditt rike. Ske din vilja. Så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd, ge oss idag. Och förlåt oss våra skulder. Så som också vi ska förlåta de som är skyldiga oss. Och inled mig inte i frestelse. Utan fräls mig, rädda mig från ondo. För att riket är ditt och makten och härligheten i evighet. Amen. Hela den bönen är ju som en enda... Alltså skulle man ta den bönen tråd för tråd så har du egentligen en hel gudstjänst. Från början till slut. Så Jesus och Guds kärlek blir prioritet. Och jag behöver påminna mig själv. Och jag är helt säker på att du också behöver påminna dig själv. Det finns såna här ledarstrateger och visionsstrateger och människor som har läst jättemånga poäng på universitet. Jag är inte en sån. Men jag har hört att det här med vision och mål är någonting som man regelbundet behöver repetera. Därför blir jag glad att höra att ni har en visionskväll på tisdag där ni vill tala om vad som är viktigt för er som församling här i Karlstad. Vilka prioritetsområden har ni just nu? Så att kom och var med på tisdag om du är en del av den här församlingen i Karlstad.
Jesus och Guds kärlek. Man kan läsa i Johannes kapitel 15 om att komma in i Guds kärlek. Och det finns några versar som jag speciellt har fastnat vid. Där jag bara ska säga så här. Här ska vi se. Jesus säger: jag har älskat er som min far har älskat mig. Och då säger Jesus till sina lärjungar: gör er hemmastadda i min kärlek. Om ni håller mina bud och blir kvar tätt in till min kärlek. Det är det jag har gjort. Jag har hållit min fars bud och jag har gjort mig hemmastadd i hans kärlek. Tänk om vi får prioritera att göra oss hemmastadda i Guds kärlek. I första Korinthierbrevet kapitel 13, där kan du läsa definitionen av kärlek som är nedskriven. Hur den är varm och god och tålmodig och alltihopa. Och då har jag kommit fram till en liten formulering där jag har skrivit ner att när vi kommer in i Jesu kärlek så kommer vi per automatik in under Guds vingar och beskydd. Och den plan som Gud har för våra liv, det blir då inte en ansträngning att nå, utan ett naturligt eget val. Eftersom jag då är så nära Jesus och den helige ande som är given till var och en som tror, det är ett löfte, så blir den helige anden hjälparen. Och han är oss så nära så att dina och mina val i vardagen, de blir färgade av Guds vilja. Det tycker jag är fascinerande. Så när jag ber på morgonen, som jag gjorde idag också: Gud, jag vill lägga den här dagen i din hand. Så får jag skylla mig själv. Och det får du med. Därför att om jag har lagt mitt liv i Guds hand, så måste jag väl lita på honom också. Sen går mina känslor som vågorna mitt på Vänern när det blåser. Och det kanske det gör hos dig också. Och livet är ju definitivt inte rättvist. Utan vi är i olika säsonger av nu går det lite lättare och nu går det väldigt tungt. Nåden från Gud ger mig en hamn, en plats att ankra. Och för en sån person som jag är, lite yvig och lite rebell och lite, ja, så är det väldigt skönt att ha en plats att ankra. Jag behöver det. Men ibland behöver min ankarlina vara lite lång. För jag behöver få liksom sträcka på mig lite grann. Men min ankarlina, den ska sitta fast i Jesus Kristus. Jag har behov ibland av att tajta åt ankarlinan och komma nära, nära, nära. Men jag måste också ibland få sträcka ut. Men då är mitt ankare kvar. Och det här är en väldigt bra bild på hur vårt liv kan fungera. Hur vågorna kan dra oss åt höger och vänster och norr och syd och allt vad det är. Men ankaret får sitta kvar. Väldigt kort sammanfattning. När Jesus i Johannes evangeliet kapitel 6 undervisar, så händer lite grejer. Det är ett ganska dramatiskt stycke i Bibeln egentligen. Jag ska ge en liten sammanfattning när jag kommer till pudens kärna. Ryktet om Jesus och mirakler, vad som hände, det gick för fullt. Det resulterade i att folk möttes i stora skaror. De följde efter dit Jesus drog. Och vid det här tillfället så uppstår det en situation där mat åt 5000 personer fixas genom 5 bröd och 2 fiskar. Jesus får medlidande för folket, han ser behovet och han gör ett mirakel med mat. Det blir till och med 12 korgar över. Nej, tänker Jesus, det här blir för mycket ståhej.
han märker att det börjar bli att de höjer upp honom som person. Nej, jag behöver dra mig undan. Så han drar iväg för att vara själv. Lärjungarna, de drog vidare mot Kafarnaum. Tydligen hade de en plan vart de skulle. Och ungefär en halv mil ut på sjön så hamnar de i nöd. Och rätt vad det är så kommer Jesus och går på vattnet. Och de är jätterädda. Jesus kliver i båten och med ens så stillar sig sjön. Och det sker hela tiden en undervisning där om tillit och förtroende och förtröstan. Folket som han drog sig undan ifrån, de fattar ju att någonstans, ja men de borde vara på väg mot Kafarnaum. Så de drar dit också. Jesus förstår att de söker upp honom för att de vill ha mer mat. Inte för att han gjorde Guds handräckning egentligen till folket. Och där startar en undervisning om livets bröd. Och den är superintressant. För där målar Jesus upp texten att jag är livets bröd. Jag är sänd från Gud och ni behöver äta av mig. Av mitt kött och blod. Och det här blir så förvirrande och upprörande för de som är där. Så att till och med några av lärjungarna lämnar Jesus. Och det här fascinerar mig för att de har ändå varit i närheten av Jesus. Varit med fysiskt. Alltså vi är här, många av oss har känt en församlingstillhörighet och varit en Kristus troende människa stora delar av våra liv. Men de här som var där, de var med Jesus. På riktigt. På riktigt. Och ändå så väljer några att lämna. För det blir förvirrande budskapet om att jag är livets bröd. Och Jesus förklarar och förklarar med ord att jo men så här är det. Men det som händer till slut är att Jesus ställer frågan till de här 12 som är kvar. Men ska inte ni också gå då? Och det är då Petrus svarar. Herre, till vem skulle vi gå? De hade fattat. Poletten hade trillat ner. Och det som var viktigt för dem prioriterade dem. Utifrån alltså erfarenhetsbaserat. Fysiskt, kroppsligt, för de har varit där. Men också själsligt, känslomässigt, så var de där. Men också andligt. Därför att Guds ande hade rört vid hjärtat. Du och jag, vi är ande, kropp och själ. Våra kroppar är som de är. Jag är lite tyngre än Sam. Han är lite längre än mig. Jag är råttfärgad i håret och någon annan är mörk i håret. Vi har olika förutsättningar. Vi är skapade olika. Våran kropp har tagit oss på en resa dit vi är idag. Och vi har matat den med lite olika saker. Så det är våran kropp. Våran maskin. Sen har vi våran själ. Smak, tycke. Du gillar grönt, jag gillar orange. En gillar rock, en gillar jazz. Alltså vårat smak, sinne, känslomässiga grejer. Sånt där som är lite flummigt för en del. Jag är en känslomänniska. Det stormar mycket i mitt liv. Upp och ner. Och vissa de är jämnare. Och där är vi olika. Och vad skönt att vi är olika. Men så har vi också den andliga människan. Och det Sam beskriver när han är i Asien och träffar människor. Så är ju andligheten otroligt utbredd. Jag har aldrig varit i Asien. Det räcker med att vara här i Sverige. Så kan man bara konstatera att andlighet. Det är människor vidöppna för.
Det finns healing och det finns allt möjligt. Med färger och kristaller och allt. Och så har vi kristen tro. Och vi har andra religioner. Alltså andlighet överlag är människor öppna för. Och därför tänker jag att när min polett har trillat ner och jag blir frimodig. Det står i Bibeln att vi ska få frimodighet att vittna. Ordet frimodighet. När Gud rör vid mitt hjärta så bränner det till. Och då blir jag het. Samma händer med dig. Om du får ett möte med Gud så bränner det till och du blir het. Och vet du vad som händer när du blir het? Då blir du modig. Ja? När du blir on fire för någonting så blir du modig. Och vågar. Och när du vågar, då blir du fri. Fri från rädsla. Fri från erfarenheter som kanske har bromsat mig. Till och med lite fri från den där stela ryggen som hindrar mig lite. Fri, modig och het. Hur gött är inte det? Vi ska gå in för landning. Och runda av. Och vi backar tillbaka till där jag inledde. Vad är det som blir viktigt för dig idag? Mars 2023. Vad är det som ligger överst? Som du kanske ber för, kämpar med. Jag har många gånger sagt mitt ja till Jesus. Jag har varit döpt som liten grabb i Kristinehamn. Där pappa var pastor. Och jag är uppvuxen. Haft kristna föräldrar och levt i en kyrklig miljö stora delar av mitt liv. Men jag har sagt ja till Jesus många gånger. Jag har gjort nystarter med Jesus många gånger. Därför att ibland så har jag failat ur. Ibland så har jag själv tagit lite halvknasiga beslut som gör att nej, nu får vi trycka på reset och så börjar vi om. Ni vet när apparaten krånglar, antingen kan man göra som man ska eller också drar man ur sladden och sticker in den igen. Och jag har dragit ur sladden och stoppat in den många gånger. Vad behöver du prioritera idag? Vad blir viktigt? Min tro, den är lite som muskler. Det kan man ju inte tro att det är så mycket muskler här, men tron är som muskler. De behöver träning och aktivitet. Och därför blir min relation med Gud en träning. Därför blir att lyssna till Guds ord, alltså att få bibelordet rätt in. Det blir träning, det blir mat, det blir protein för mina muskler att växa. Trons muskler. I min bön där jag tackar Gud för dagen och lägger den i hans hand. Där jag ber för min familj, mina vänner, min församling. Där blir det träning. Och då gillar jag ett amerikanskt uttryck. Get busy living or get busy dying. Gör dig upptagen med att leva eller gör dig upptagen med att dö. Get busy living or get busy dying. Det som är viktigt för mig, det prioriterar jag. Och det är så skönt att få vara en del i en församling. Det är så skönt att få ha sagt sitt ja till Jesus. Och är du på en plats där du behöver en krycka i din tro. Ja, men ta en krycka då i din tro. För den finns där. Och jag vill att kyrkan ska få vara det här stället där jag får uppmuntran, läkedom, tröst. Men också få fira att Jesus Kristus är kungars kung. Jag var på hockey i fredags och tittade på ett sånt här hockeytävling. Och vilket drag. Ja men vilket drag. Vilket tryck i arenan. Och jag kan ibland bli avundsjuk på det trycket i arenan. För jag anser att vi har något som är lite bättre än ett hockeylag. Vi sjunger tillsammans.